Enligt USAs justitiedepartement beslagtog gränstjänstemän mer dödlig fentanyl i San Diego än någon av de andra över 300 inresehamnarna. A decade ago, we didn't even know about fentanyl, and now it's so pervasive that in June of this year, San Diego County declared fentanyl a public health emergency. The Southern District of California, which is home to 6 international border crossings, has become the epicenter for fentanyl trafficking in the United States. Mellan oktober förra året och juni i år beslagtog gränstjänstemän över 2 ton fentanyl i San Diego och Imperial County. Det är 60% av de 3,8 ton som beslagtog i hela countyt. Our fentanyl-related prosecutions are up overall by 1,600% since 2017, and we'll continue to make these cases a top enforcement priority. På senare tid har dessa kriminella organisationer börjat tillverka större mängder. Mellan den 13 och 18 juli beslagtog gränspolisen över 272 kilo fentanyl i Campo och Calexico. We have found packages of narcotics in roofs, floorboards, door panels, bumpers, tires, gas tanks, car batteries, seats, speaker boxes, you name it. Drogen smugglas också in genom att man gömmer den på eller i en persons kropp. Enligt San Diego County Medical Examiner's Office har dödsfallen i samband med fentanylrelaterade överdoser ökat med över 2000% i San Diego County från 33 under år 2016 till minst 800 under år 2021. This deadly drug does not discriminate, nor do the criminal organizations who smuggle this dangerous drug across our borders. These organizations have no regard for the lives taken and the violence created by their illegal enterprise. HSI is committed to preventing this dangerous drug from entering our communities, destroying lives, and devastating families. The FBI's mission is to protect the American people, and we'll apply the full force of the FBI to investigate and stop fentanyl trafficking. Kina är en av de största exportörerna av fentanyl. Det pressas sedan till piller, görs till pulver eller blandas med andra droger i laboratorier i industriell skala. Mexikanska karteller distribuerar dem sedan till USA.